Vi ska nu göra en daglig kontroll på en vikbomslift dieseldriven, en 800 AJ med en arbetshöjd på 26,5 meter ungefär. Jag har nu gått igenom liftens instruktionsbok och kollat vilka punkter det är jag som liftförare ska kontrollera under min dagliga kontroll. Jag kommer börja med en rundvandringsinspektion där vi går igenom däck, dekaler, skador på konstruktionen på bland annat chassi, bom, korg och så vidare. Efter det så ska vi gå in lite närmare på maskinen och titta under luckorna hur det ser ut. Ja, nu ska vi kontrollera eventuella skador eller läckage under en av kåporna. Vi börjar på den sidan där vi har dieseltank, hydrauloljetank och ventilpaket. Kontrollerar eventuella läckage och skador, batteriets fastsättning och så att allting ser helt och torrt och rent ut. Innan vi går över till andra sidan så kontrollerar vi även hydrauloljenivån. Så går vi över till motorsidan. Nu ska vi kontrollera eventuella oljeläckage vid och runt motorn. Kolla naturligtvis så att det ser torrt och helt ut och att det inte läcker någonstans. Bra är ju också om vi kontrollerar motoroljan med jämna mellanrum så att vi vet att maskinen mår bra. Skador eller läckage får ju inte förekomma. Här ser det torrt och fint ut. Då kan vi fortsätta vår dagliga kontroll genom att testköra maskinen ifrån marken. En viktig funktionstest är liftens lutningsvarnare. För att testa lutningsvarnaren på liften så måste vi ta oss till en plats där vi har en lutning. Så länge vi inte har några ramper eller någonting annat att köra upp på. Jag ska nu testa hur det här fungerar ifrån korgen. Liften kommer att bryta lyftfunktionen om det lutar för mycket. En varningslampa kommer att börja blinka och jag kommer att höra ett varningsljud. Varningslampan har redan börjat att blinka. Jag fortsätter och där bryter liften lyftfunktionen och börjar att varna. Lutningsvarnaren fungerar. Nu ska vi visa hur vi provkör drivningen och gör ett bromstest. Kör på högsta hastighet, släpp joysticken, liften ska stanna. Prova även åt andra hållet så att bromsarna fungerar som de ska. Vi har nu kontrollerat att vi står på ett bra underlag också. I detta fallet en asfaltsplan. Då är vi redo att börja köra bomfunktionerna nerifrån för att hitta eventuella fel och brister. När jag har provkört bomfunktionerna en bit upp i luften, då kommer vi även att testa så att nöddriften funkar nerifrån innan vi tar oss upp i korgen. Då har vi testat bomfunktionerna nerifrån med dieselmotorn igång. Jag har gått ett varv runt maskinen och tittat så att vi inte har några skador eller läckage synliga här nerifrån. Då har vi bara en sak kvar innan vi ska gå upp i korgen och det är att testa så att nöddriften funkar nerifrån markpanelen. Allting verkar fungera som det ska. Då är vi redo att kliva upp och provköra maskinen ifrån korgen. Vi har nu tagit oss upp i korgen. Selen är på, räckena är kontrollerade, grinden är stängd och vi ska påbörja vårt funktionstest här uppe. Vi kan börja med att kontrollera så att nödstoppet fungerar som det ska. Vi ska kontrollera så att det går att nödköra maskinen uppifrån korgen. Vi ska testa så att klämskyddet fungerar. Vi har också massor av olika funktioner här att välja på. De ska vi testköra var för sig. Och vi har också flera säkerhetsbrytare vi ska kontrollera på en sån här stor lift. För att nämna ett exempel
att underbommen inte går att köra ut i nedfällt läge, att liften bryter hastigheten vid drivning när vi är uppe på höjd. För en fullständig beskrivning hur du gör ett funktionstest från korgen så finns det en instruktion i instruktionsboken. När vi har gjort våra kontroller här uppe i korgen så är vi redo att börja arbeta.